Hej! Välkommen till Glamping Explorer. En ny vecka med oss. Jajamän. Vad händer denna veckan? Jo, det händer lite piff. Jeanette har ju beställt lite grejer som hon ska piffa till lite in i plåtisen. Ja, lite praktiska grejer, förvaring, ja. Pynt kanske, lite sånt. Smart och gott. Men vet ni en annan rolig grej? Vi är faktiskt på väg hem till Mikael Hubben, Motorhome Adventure. Vi ska hem och glampa där lite grann. Vi ska hänga med Micke ikväll. Micke och Harley. Han ska laga mat till oss. Va? Ja, vi ska få något gott att käka. Ja. Och han är lite stirrig nu, vad vill bjuda på och sånt. Så vi får se vad det blir för något gott. Det låter, jag tror att det kommer är övertygad om att det kommer bli hur smaskigt som helst. Och jättekul. Ni kanske hör bilarna. Vi står vid en väg här, vi svängde in. Vi tänkte vi ville göra en härlig god start på den här filmen. Ja. Men nu är jag partysugen. Ja, det är jag med. Så nu kör vi. Häng med. Vi ses. Vi är på väg till Tjörn. Ni undrar vad vi lät det kloka. Men nu hade vi lite annat skojigt att ta hand om innan vi ska åka. Det är nämligen så här att vi är ju sky detta. Och när det är varmt och solen lyser, man blir svettig, man har kört. Ja, det kör mycket. Jag svettas i alla fall, jag tror de flesta män, kvinnor svettas när man kör. Ja, framförallt man sitter i barbilt. Så nu har vi fixat nya klädsöverdrag till pilotstolarna. Från Amazon. Skitsnygga tyckte jag att de blev. Ja, men de passade ju här inne. Herregud, jag är så lycklig. Det här tyckte jag, de var lite värderade. Lätt att sätta på och kanske hoppa av och tvätta också och så. Men visst, de matchar, jag måste bara titta. Matchar ut inredningen toppenbra. Och så var det en ficka här också. Nu ska vi stretcha till det här och sätta fast det ordentligt. Men vi kunde inte hålla oss. Och där har vi en sån nu. Ja, men det fanns lite krokar till här också. Ja, det finns alltid krokar. Det var såna till med. Du kan dra åt hela den här nere sen då. Ja. Det var snyggt. Då spänner man snöret där nere. Ja, det finns. Jag tror att Patron kommer att sitta perfekt. Och de är ju till Fiat Ducatos modell. Så det var lyckat. Och just att färgerna passar så bra. Riktigt klatschigt. Ja, nu är det invigning. Nu får vi känna hur de känns. Ja, nu känner vi. Men nu ska vi ju rulla. Vi ska upp och livepodda med Mikael. Så vi har lite bråttom. Nu ska vi köra till Tjörn. Nu ska vi köra till Tjörn, ja. Häng på! Då kör vi över bron. Den lilla bron. Den lilla bron, Stenungsund. Kommer vi till Stenungsbaden. Finns det en camping här inne, sa pappa och ja, Stenungsund va? Ja. Jättefina bryggor här. Titta här, vad vackert. Ja, solen har lite, den kämpar med att komma fram här och kanske får vi lite sol idag, vi vet inte. Men det, ja, det är ändå en god luft och fåglarna kvittrar tycker jag idag. Lite vårligt. Ja, härligt. Nu ska vi snart köra över de vackra broarna. Hallå Micke, nu är vi här. Hallå, hallå. Ja. Välkomna. Tack. Det här blir riktigt spännande att köra live. Vår andra live. Ja. Jag är full av förväntningar. Jag med. Ja. Det ska bli skitskott. Ja, det ska bli jättekul. Ja. Så nu har vi parkerat plåtisen här. Och ja, det är en hel dag. Vi ska ha roligt och kul tillsammans. Inte bara dag. Nej, hela kvällen. Eftermiddag och lång kväll också. Ja, exakt. Kanske lite frukost, det är bara en bit. Ja. Ja, vi ska ju sova här idag. Ja, jag håller på att inspektera innan husbil. Precis. Jag tycker den är lite liten, men jag tycker den är väldigt fin. Den är liten. Den är... Det märks att den är ny bil. Men det finns mindre. Den är inte så liten ändå. Nej, jag har ingen erfarenhet alls. Husbils Annika sa ju så här bara, herregud vad lång den är och så här. Hon tyckte den var lång.
Den... Ja, det, men det tänkte jag också att den var. Den såg lite lång ut, men det är den kanske inte. Men den såg ut som den var några centimeter längre. Vad är 6, den? 6,5? 6,36. Mm. De andra plåtelserna brukar väl ligga på 5,99. Men den här biten, den gör ganska mycket. Det är 10 cm kortare än vad hubben är. Ja. Och för det är då på de kortare har man ju ofta tvärbädd då. Ja. Och det vill vi inte ha. Nej. Vi vill inte ha så man ska krypa över varandra. Nej, det är ju skitbra med långbäddar. Ja. Fast nej, jag tycker, det ser ut som att ni har väldigt stora, vad heter det, madrasser. Ja, men de är alldeles för stora. De följde med. Jag kollar på filmerna. Ja, du gör det, ja. Vi ska ju nya madrasser nu snart. Ja, ja men okej. Okay. Härligt. Då ska vi bara börja plocka ihop lite grejer då. Så ska vi mysa till det. Här nu får vi sådana riktigt smaskiga grejer. Jag ska ta fram lite knivar också. Ja, nu håller vi på att snacka lite taktik och lite upplägg på vår podd här. Du fick tillbaka... Men kan du inte läsa om denna innan du, för jag har inga glasögon på mig. Den har jag redan förklarat. Alltså du har gjort det. Ja, det här är, nej, men det är ni känner ju till den här. Det är Smögenbryggan Harry. Ja, okej. Okay. Och Smögenbryggan har 5 olika öl i sitt sortiment tror jag. Och jag måste säga att de är goda allihopa. De är fantastiska. Det här är en stark ale på 6%. Tack och hej. Harry. Tack och hej Harry. En stark ej. Men ja. Harry, du kanske kan säga så här, så du har vunnit massa pengar sen. Så du bara glimmar om det bara. Ja. Det blir... Jo, men det som jag förklarade för mina följare i förra filmen. Det var ju det att jag stod och botaniserade i hylla. Och så hittade jag en som hette Julle. Uh-huh. Inte Harry utan Julle. Och då fick jag en association till något som hände förr i tiden. Och då blev det en anekdot. Harry har däremot inte hittat någon anekdot. Nej, men det kommer nu när vi har skickat in Harry Boy. Ja, exakt. Och nu vinner vi pengar. Det är glim och glam här. Nu glabbar vi här hos Mikael. Så att då är det Harry. Nu fick jag en rejäl skumkrona. Jag kan ju inte dricka den för jag får ju hela mustaschen. Den var nästan vacker, va? Men tycker inte du det luktar gott? Luktar persika. Ja, det gör det ju alla jävla ja, öl. Och numret på Systembolaget är 72. Nej, säg inte det. Nej, förlåt. Nej, men ja, det är konstigt. Jag gillar inte öl alls överhuvudtaget. Alltså, det är någon bätska som jag inte klarar av. Det är den enda ölen du har uppskattat. Det var när vi var på Höganäs bryggeri. Och drack champagneöl. Ja. Det var inte smakat öl då. Nej. Men, lite. Men du gillar väl ändå beska det här annars? Jag gillar äppelcidervinäger, det kan jag tycka är rätt. Ja, och det är ju bäst, va? Ja. Om det är ju bäst. Ja, surt och bäst. Ja, men gillar jag. Men det är något där sött bäst. Det här var faktiskt, det var en god öl. Skatan alltså. Men jag gillar inte skater. Jag kan säga att jag hatar skater. De är här runt omkring. Och fördärvar som fan. De är listiga fåglar. De tar allt som jag har på tomten som är löst. Och så bygger de en bo på det. Skål på er. Skål. Vad tyckte du? Den var jättegod. Jag tycker den är god. Den var jättegod. Kolla grillen är taggad. Ni visste vad det luktar gott. En riktig kolgrill. Ja, det luktar något speciellt. Ja. Oj. Oh, han har lassat på. Ja. Här ska det moffas. Det är rigga mat och det är roligt. Men är du nöjd med kamerauppsättningen då? Det är man aldrig. Den bästa vinkeln finns inte. Du menar det bästa filtret? Nej. Ja, jag går ut och kollar lite. Sanningen är väl den som är den bäst. Kan du komma ut med sen? Jag kommer, Mikael. Mikael. Han kände att han behövde ha en öl nu när han grillar. Och det måste man ju ha. När man grillar, då är det legitimt till att dricka en god öl. Eller vad säger du, Mikael? Ja, det är det. Jag tog... Två olika. Ja, vi kör Leffe. Det är väldigt många som... Ja, du får välja. Det här är en specialare. Det här är från Storbritannien, England. En pale ale.
Sam Smith. Men Leffe, den känner jag, den har drack. Den har ju du druckit för. Ja. Men jag känner igen den, för du har druckit den. Jag har också druckit den, men det är många följare som säger att du måste prova Leffe, säger de. Ja. Jag har provat Leffe, men jag gör så många filmer så folk vet att glömmer av det. Och det är bra, för då kan man göra av ja, det. Ja, då kan man ju dricka fler. Den här har aldrig druckit, så du får gärna testa den, spela den. Ja, och så tar jag Leffe. Ja, men då gör vi tvärtom. Du är ju värd den. Och så tar jag Leffe. Ja, okej. Okay. Det blir bra detta. Hur smakade den? Anus. Nej, anis. Anis. Vi klipper det. Leffe och Pale Ale. Ja. Pale Smith. Det här är Sam Smith. Old Brewery. Tadcaster. Yorkshire. Har du funderat på att dra över till England någon gång med husbilen? Ja, det har jag gjort. Sydengland framförallt. Ja. Och så mot form och det där. Ja. Jag har ju seglat där och där är palmer och där är jättefint. Så det har jag gjort. För den här, eller jag ska säga, vi gjorde det. Ja. Vi pratade om det. Att vi skulle resa med husbil i Sydengland. För det är väldigt, väldigt fint. Jag har seglat där. För det jag menar, om man kör ner till Frankrike, Dover eller Calais. Ja. Det är ju enkelt att köra på tåget. Ja. Jag tror inte det är inte så komplicerat. Nej. Det vet jag några som har gjort. Så det kan man lätt få information om. Ja, du skruvar ner hela bädden där, ja. Ja, det var fräckt. Vi gör det på murikan alltså. Ja, vi har ju exakt samma storlek på murikan. Ja, den är bäst. Ja, den är definitivt bäst. Det är man bara två och så en 48 centimeter blir för jävla stor, tycker jag. Ja, det blir för mycket, ja. Ja, det är onödigt bara. Och så gör du bacongrejen först så får du den goda äkta fettet där, ja. De ser ju riktigt smaskiga ut. Det är en närbild på dem alltså. Kolla kolbärorna. Det är en fördel är ju om man kan sänka öja kolbärorna, för det blir jävligt varmt alltså. Om man tar det, man måste ju ha så att man kan justera det lite. Ja, Här har vi själva grillmästaren här. Mm, en god öl ingår ju då. Det var en engelsk pale ale, Sam Smith. Jag vet inte vad det är för Sam Smith. Han låter som en sångare. Jag får köpa en film så här. Han är sångare Sam Smith. Ja, han menar det. Ja, det har inte slått mig förrän du är det hans öl då? Är det hans öl kanske? Ja, så sa han det. Alla kände sig ska göra dricka och grejer. Ja, precis. Det kan vara så. Föredrar du en liten röd biff i mitten eller vill du ha en genomsnitt? Nej, ja, det är jag som gärna rött eller liksom... Ja, med lite bakterier och så i mitten. Det är fint. Och så bacon, lite saltgurka, ost och så har jag dubbla dressingar har jag gjort det också. Är det något så hemligt? Hemligt recept, ja. Mm, det ena är lite vitlök och det andra är utan teriyaki sås typ så. Jaha. Får prova lite får ni se. Smaskigt. Ja, Mikael, det här är viktigt för mig nu. Dekantera. Ja. Men att du, jag vet att du inte gillar rödvin. Jo, jag gillar rödvin. Jo. Ja, men jag har bara lite lätt att få ont i huvudet. Ja, men kan du inte bara... Jag ska ge dig vad jag tycker med det. Jag kan upp det med mig. Ja. Det är ett 9-årigt chattenöfterpapp. Det luktar väldigt gott. Ja. Du ser, färgen är ganska körsbärslikt. Eller den är... Kladdigt. Nej, men det är väldigt fint här. Jo, men om man ser det att det fastnar liksom på kanterna där. Då kan det vara... Jag har lärt mig att det blir lite finare, så då. Det var väldigt gott. Det är gammalt. Ja, 9 år. Ja. Ska vi dricka gammalt vin? Ja, det är gammalt. Ju äldre, ju bättre. Vi får ta det nu, annars ruttnar det. Fan vad gott det var. Ja. Vad var det? Chateauneuf de Puff? Chateauneuf de Papp. Chateauneuf de Papp heter jag. Det har jag talat om förut. Nära Avignon i Frankrike. Mums. Mm, vad gott. Men nu jag bara suger på dina hamburgare här. Du har fixat verktyg nu, du får ta det. Tack. Jävlar vad varmt det var. Uff. Jag häller över den så. Ja. Ta på kanterna. Riktiga högutbildningar. Men då, vad får jag på mig här då? Lite ost och lite gott på. Jag ska börja så här för ett sånt här. Det här är alltså perfekt för välbefinnandet. Ska
Ska jag ta klar den nu då eller? Mm. Jag ska bara hämta gurkan som står där. Den kan jag ställa in. Men gud vad roligt, då säger vi så här, då hälsar vi ju alla välkomna. Vad roligt, vi ska ju ha poddlive idag. Och det är ju lite premiär för det, för vi tänkte att det blir inte bara en vanlig live utan vi ska ju poddchata också. Så, och idag är det vi som har liven, Glamping Explorer. Och vi är hemma hos Mikael, hubben. Så hubben Mikael ska få presentera sig om det är så att det är någon av er som inte vet vem han är. Så klart att han ska få berätta lite vem... Mikael, varsågod, berätta vem är du och vad gör du och vad är dina intressen? Ja, jag ska börja redan nu. Ja, ja okej. Okay. Och jädrar, vi är 197 stycken uppe efter bara några minuter. Oj. Och jag har ju också en YouTube-kanal då, Motorhome Adventure, som man kan titta på. Och jag måste säga att det är fullt ös. Alltså, jag blir lite nervös. Jag vet inte hur vi ska kunna köra respons på alla kommentarer nu. Är det så att vi inte hinner läsa upp era kommentarer så förstår ni varför. För det rasar in kommentarer här. Vi ska försöka att svara på kommentarer. Ja. Tillbaka till det. Ja, helt klart ska vi klara på kommentarer. Det är roligt i hela kråksången. Vi har folk från Spanien, Santa Pola. Vi har folk från Norge. Sverige, alltså... Finland. Ja, det är ju helt underbart. Och massa från Norge. Det tycker jag är roligt. Det tycker jag är skitskoj. Jag tror att mycket folk från Norge som följer oss. Men nu vänta, jag förstår henne att jag blev lite avbruten. Vi ska ju åka på en resa. Du har berättat det. Ja, men då var det någon som undrade vad vi ska. Vi ska åka söderöver. Det är ju så här. Jag tror jag visade en glimt i början där. Men vi har ju fixat nya överdrag till våra stolar, pilotstolarna. Så de ska vi spänna fast och sätta på ordentligt idag. Vi har ju provsuttit dem och åkt med dem upp till när vi var iväg. Sitter, alltså de känns ursköna och jättesköna. Och på handtagen här också. Det är mycket, mycket mjukare och skönare. Så väldigt nöjda. Och de här små flysen här gjorde att det blev väldigt skönt för ryggen. Man satt jätteskönt. Men jag liksom känner mig lite mer omfamnad i sätet. Supernöjd. Så det ska vi gå in och greja med. Ja, nu gick jag in i husbilen här, eller plåtisen var jag. Och ska visa några smarta grejer på insidan. Vi kommer ju visa er också... Jag har ju många som har tänkt fråga lite om förvaring och ja, men vad vi har i våra skåp och sådär. Och jag förstår att man kan tycka det är lite kul att se för man vill jämföra och få lite tips. Så att vi visar några skåp här idag och vi visar också vad vi har fyllt plåtisen med för grejer som vi har på utsidan. Men vi har en specifik tittare som har frågat vad vi har i skåpet ovanför bordet här. Så det ska jag visa. Här i våran köksdel då, så kallad loungen som man kan kalla det, har vi ju ett ganska stort skåp här vid tvn. Och i det skåpet så är det så att vi har valt att ha såna här små boxar där vi kan lyfta ner. Och i den här har vi då lite olika saker. I just denna har vi laddare, lite teknik, lite sådana små saker. Inget direkt, men hörlurar och lite sånt. Och den är fiffig att kunna bara trycka in där och då sitter den stadigt där inne. Och här är utrymme för att fylla på andra saker om man kanske har andra grejer vi vill lägga upp där. Hyllan som vi byggde har vi vår fjärrkontroll. Kanske någon tändare och så. Men och på andra sidan. Likaså en sån box. Lätt att dra ner. Här har vi lite allt möjligt tror jag. Lite sån här bra ha-grejer. Kludd är alltid bra.
lite tejp. Vad har vi mer? Den här fotopapper till våran Instax. Nu har vi filter det. Vad är det som är som ligger här? Oj, oj, oj. Det här är bra att ha. En sån. Duracell eller vad säger jag. Till myggorna. Passar ner på nu då. Eltejp. Ja, men lite sån här bra grejer att ha. Den fyller vi med smått och gott. Och där är den. Det är kul att ta kort och sätta upp. Så den har vi. Där uppe. Och innanför här då, vad har vi här då? Jo, men här har vi våran Bose. Den står perfekt där. Så när vi vill ha lite stereoljud på tvn. Eller ta med oss lite musik ut. Då har vi den. Och given plats för den där tycker jag. Men den står perfekt där uppe. Och sen har vi skaffat såna här små boxar på IKEA. De finns på köksavdelningen. Med en liten krok på den sidan. Som vi har fäst här på hyllan då. För att bara, ja, kanske lägga. Som det ligger här, lite glasögon. Hoppla, hoppla. Lite klistermärken tydligen. Bra att ha. Ja. Det var det skåpet där uppe. Sen har vi två fack ovanför varsin framdörr eller sidodörr. Här ser ni våra foton som vi har satt upp. Lite speciella tillfällen som jag kände att man vill ha minnen att titta på. Och ett fack till där då. Nu har jag några små saker som jag tänkte jag skulle visa er också. Här inne på toaletten hittade jag en sån här fiffi, den har säkert många av er sett, en sån här hängande med tre fickor. Där vi hänger den på våran, en av våra handdukskrokar. Smart, och så kan man ha borste, jag tänkte lite solkräm och lite såna saker som inte buktar ut allt för mycket här. Så kände jag att ja, men den här var faktiskt smart här. Det blir lite för det här skåpet som tillhör i badrummet. Det är lite litet. Och här känner jag att det blir lätt trångt där inne. Och rörigt. Så. Så. Bra förvaring. Kolla här, kolla, kolla, kolla. Jag är så nöjd. Vänta, nu är det så soligt här. Så stänga lite. Stäng den en. Titta här. Den här hyllan. Hyllan? Det är ingen hylla? Jo, men det är en liten ficka som blir som en hylla. Den är liksom noll vikt. Men du kan ju inte få det till en hylla. Jo! Du är någon fack eller något? Ja, men det är en fack. Och fack? Nej, det är ingen fack. Det är ett fack. Du, nu säger jag en grej där som jag inte gillar. Vad är det nu då? Jag ser snus på hyllan. Robert. Länge leve äktenskapet. Snusmumrik. Ja, men jag har ju redan satt upp den här. Ja, sätt upp den också och ska visa. Ja. Alltså det här blir så jäkla... Alltså när man blir nöjd, då blir man nöjd. Ja, det blir du ju. Vänta, jag måste snurra kameran. Alltså det blir så bra. Det blir så bra. Du kan lägga i elkabeln där ja, också. Ja, tack, tack. Vad snäll du är. Och det sitter en krok på baksidan som vi bara fäste upp dem på. Vi kan, ja, men det är ju själva som har satt dit en krok. Jag vet. Men vadå, de passar ju perfekt där. Titta på min sida. Kolla. Ja, så länge du är nöjd och glad så blir ju jag... Vad säger du för något? Ja, så länge du är nöjd och glad så blir jag, får jag ju ett enklare liv. Ja, men du, det där med snusen. Ska du också börja snusa? Du... En rolig grej här nu. Mm. Vi ska väl vara borta ungefär i 16 veckor. Så det är ju 16 stockar. Vänta, nu vill jag vara med nu då. Ja, vad är det du säger nu? Vad säger du för någonting? Vad jag säger? Snus, att... snus, snus. Ja, om vi ska vara borta i 16-ish veckor. Mm. Då är det ju 16 stockar som gäller. Det förstår du va? Snusar du en stock i veckan? Men behöver jag förklara till dig hur mycket jag snusar? Är det sant? Vad menar du?
Var har vi det stashet? Stashet? Var det ska... finns under min säng. Hur mycket väger det stashet? Man dör. Ta bort lite... Ja, jag skulle sagt något. Ta bort lite vadå? Nej, jag säger... Spackel kanske? Spackel? Okej, men jag tänkte att vi skulle vara så chantila så vi visar hur det ser ut under våra sängar också. Ja, vi får flytta om här lite för vi ska... Solcellen, den ska ju ligga under min säng i tanken. Mm, när vi reser. Ja. Och vad har vi kvar mer? Vi ska fixa våra sätesfodral. Åh oh, herregud, du anar inte. Jag har jättemycket kvar här på listan. Mm. Ja. Ja, nu är sängen uppfälld och vi har satt fast den med reglar här. Reglar? Vad heter det? Spännband då? Ja. Ja, och så går vi ner och kollar in under då. Där du har dina hemliga stash. Kommande. Oj, nu kommer vi. Där du har dina hemliga stash här. Det är stora. Sen kan man ju tydligen lyfta de här också. Ja. Så en sån kommer vi men ta bort. Men vet du? Ser ni jag här? Orkar inte. Jeanette, du får hjälpa till. Ser ni här då? Då skulle man faktiskt kunna lägga skor. Men du har ju ett helt skostash. Ja, men tänk en skokartong. Man kan lägga grejer i där. Ja. Det är inte dumt. Nej. Om man nu vill ha... Men vi hade en rygga som skulle ner där direkt, va? Ja. Mm. Vi hade en ryggsäck med lite grejer som skulle ner direkt. Här var något stöd för sängen, tror jag. Ja, det är jag som har gjort den. Så... Okej. Okay. Ligger den i sängen eller har du lagt den annat? Jag har en kylrygga. Den kommer inte vi behöva direkt i alla fall. I här har vi badgrejer. Ja. Cyklop. Massa grejer. Jag tänkte här. Längst bort. Ja. Ja. Och så tänkte jag att vi kanske tar bort en av dem. Den försvinner ner som ingenting här alltså. Ja. Så min snus är inga problem. Nej. Ska vi börja mata ner men lite stockar? Men vet du då, kanske är perfekt att du har dem i skoställ. Eller vad heter det? Skokartonger. Lägger de här uppe på hyllan här. Ja. Så har du fritt nerat. Ja. Ha? Ja. Vad har men du, jag tänkte jag skulle hämta en annan grej. Och förklara en grej som vi har köpt. Vad var det? Du tar över den här. Och i den här ytan här. Och i den här ytan här har vi köpt sådana här plastbackar. Mm. Som vi kommer ha lite. Ja. Ja, men när man köper vatten och mat och sånt så man. Så. Då är de jättebra. Så sitter allting fast där. Men vi har köpt en annan grej. Och då tänker ni så här, vad sjutton håller ni på med? Vi kommer ju inte ta med oss våra cyklar för det är ett val vi har gjort. Mm. Men allting kan ju hända att vi kanske behöver ha cykelstället och lägga någonting eller förankra någonting om vi köper några grejer. Då måste man ju ha en sån här skylt. I vilka länder? Italien och Spanien och Portugal tror jag det. Mm. Men den här gäller för bägge. Det gäller bara att veta vilken sida. Men den här finns ju i våran Amazon-shop i alla fall. Du kan ju berätta faktiskt en lite rolig grej. Att vi var på fritidscenter i Hyssna. Ja. Och var på väg att köpa en sån. Men så kände vi att nej, vi kollar upp det. Vi tyckte den var lite dyr. Den kostar 565 kronor på... Ja, nu behöver vi inte hänga ut Forsbergs fritidscenter, men det är Kamas antagligen grejer. Men i våran Amazon-shop så ligger den för 300 någonting. Mm. Nu sparar vi lite pengar. Ja. Men den här tänkte jag att vi kunde få ner... Men erkänn, testa om du kan lägga den där. Ja, klart att jag kan. Där kan den väl ligga. Ja, why not? Ja. Vi kan lägga fler grejer där. Om det är så. Om det är så, ja. Någon handduk eller någon extra... Om man behöver kan man det. För det är, sängen är lite båg. Ja, inte jättemycket men lite. Ja, men den får ju faktiskt jättebra plats där. Ja. Sen var det då... Hade du mer? Ja, men jag har ju lite stockar. Jag har ju köpt på mig lite. Jag har ju börjat att
köpa på med lite stockar. Ja, men då packar vi ner dem då. Ja. Det kan vi göra. Men var det något annat? Jag har inga förråd under min säng där. Nej, det är vattentanken och så har ju du två skåp här under. Ja, just det. Så det är egentligen så kanske det är bättre att vi lägger, om vi lyfter på din säng. Oj. Jag drar ut den lite. Och så ser den ut. Ja. Och där kommer man åt vattentanken. Kanske passa på att ta en liten dammtrasa hemma. Ja, det kan du fetklömma just nu. Ja. Den. Jag har tvungen att sätta en liten kardborregrej där. Men varför ska du öppna det nu när vi har så mycket grejer i vägen? Ja, men man kunde aldrig se det sist. Det är stort. Men säg att jag ska... Aj. Herregud. Ja, men jag får faktiskt göra det för jag tycker det är väldigt dammigt. Jag får torka. Mm. Men du, undrar om inte jag börjar att montera det sista tulelåset. Ja, gör det. Fixar du med det? Jag fixar med det. Här la jag badskorna. Alltså det blir jättebra det, Robert. Jag har ju lite mer hemma. Här kommer någon som är glad. Ja, har ju haft lite tittare som har varit lite nyfikna på vad vi ska ha med oss egentligen. Ja. Ja. Och då undrar jag också, vad sjutton ska vi ha med oss, Jeanette? Alltså jag vill ju glömpa. Detta hade såklart. Det här har vi plockat ut nu för vi har städat lite här. Ja, nu har vi städat. Men jag tycker det är ändå lite viktigt. Här nere har vi ju de viktiga grejerna. Stolar, bord, allt möjligt. Ja. Ja. Och då tänker de, hur sjutton får de plats med allting? Men jag tänkte jag skulle visa. Här är vårat bord. Det här är full size. Ja. Kanonbra. Ja. Det har en given plats. Det här har vi köpt efter noga uträkt mått. Exakt. Så där. Där ligger det. Ja. Sen har ju du det här. Vad är detta? Det är gasolplattan. Och kolgrillen. Ja, och gasolplattan. Oj, nu är det fullstånd här idag. Oj. Gasolplattan har vi ju tänkt att ha. Nu kommer den igen. Solstol. Eller strandstol. Brassestol. Men gasol, nu tar jag om här då. Gasolplattan är ju tänkt att steka. Om man vill koka såklart. Men faktiskt tror vi att vi kommer använda murkan jättemycket till det. Ja. Och det är den lilla på 38 cm. Ja. Det blir spännande att steka bacon på den i värmen. Ja. För idag är fasen inte här varmt, men det är sol. Och sen är den här lilla kolgrillen, den räcker till dig och mig. Ja, vad har vi hittat den? Biltema. Biltema, perfekt. Den är så jävla smidig och så ställer man ut den och... Vad är det kol i det? Nej, men det är gallerna och allting. Ska visa här. Så. Och så blir den som en liten... Så. Ja. Och så kan man göra så här. Ja, men den är lite söt. Ja, men den räcker för oss två. Jajamän. Och det är inte många ställen man får grilla med kol och så vidare. Så att den är som en liten extra grej. Det är när vi ska lyxa till det. Mm. Glampa till det lite och få lite kolgrillat kött. Ja. Oj. Ja, men jag ställer in dem yes, på sin plats. Så. Så till, om vi tar strandstolarna då. Ja. Brassestolarna. Ja. De behöver vi ju med oss ner till stranden såklart. Och de är rätt sköna att bara plocka fram och sitta och chilla i också. Ja, det är de faktiskt. Så att de kan vi inte vara utan. Nej. Så de packar jag ihop. Och det. Så. Ja. Här så. Har vi våra stolar. Ja. Enkla. Och enkla sådana här. Vi köpte faktiskt bara enkla på Biltema. Men nu när vi åker ner så ska vi förbi någonting spännande som heter så mycket som Obelink i Holland. Ja, det ska bli jättekul att åka dit och kolla. Ska vi kolla? Vi får se om vi hittar något smartare.
finns ju jättemånga mindre stolar faktiskt, men man vill sitta skönt också. Det är viktigt. Men de får perfekt plats där nere med. Och sen så har jag så självklart en liten fotpall. Ja, du har en fotpall och en hängmatta. Ja. Hängmatta måste med. Hittar vi säkert någonstans vi kan ta in på en camping och få gotta till det en sån. Men vad är detta, Jeanette? Det här glömde vi. Just det. Det här är ju våran lilla eld... Stad. Vad är det man kallar det? Eld? Eldnät är det. Eldnät, ja. Väger ingenting, tar ingen plats heller. Det ska med. Man kan lägga ved på den och elda. Jajamän. Och förstör man inte naturen eller någonting, de är perfekta. Och? Solcellslampor. Såklart. Lite glamping. Det får vi ha. Jag lägger dem här så länge. Och vi har ju även såna här festligare lykter i en box med oss. Men du har ju, den här kan ju inte du vara utan, säger du. Nej, jag måste ha, det tycker jag, det är till och med min komfortlyx. Det är glampinglyx, deluxe. Fotpall. Jag hade en bra idé här. Men den sket sig. Nej då, du gör det i fel ordning bara. Alltså, jag gör det. Ja, vi köpte ett nytt bord i alla fall. Ja, det där är ett litet bord. Om man inte tar fram det stora bordet så är detta perfekt. Frukost, ja. Lite så när man bara vill åka. Inte stå permanent. Det är min skugga här. Mycket. Men, och sen har vi ytterligare ett älsklingsbord. Ska du visa det? Jaha, det är ett litet runt bord. Ja, det tar vi med till stranden faktiskt ofta. Också. Så. Där fick alla de här grejerna plats. Ja. Här nere. Och det går fortfarande att mata in lite mer grejer. Det gör det. Vi har ju 600 kilos lastvikt i den här bilen, vilket är grymt. Och det var en viktig grej för oss. Eftersom vi brukar, ja, vi vet med oss att vi gärna plockar in en hel del grejer. När man inte kommer åt grejer. Mm. En viktig grej. Mm. Den kanske ska ligga där nere då. Ja. Lägger den här i sidan. Oj. Så. Perfekt. Ja, ja. Men vad kul då, Ling. Då är det städat, i ordning lagt. Ja. Det är det vi ska ha med oss. Ja. Nu är det skor och kläder som ska in. Ja. Ja, då har jag gått igenom mina skåp här uppe också. Och som ni ser så rullar jag mina kläder. Så här lite bättre. Att här har jag ett gäng kjolar och byxor som jag rullar så här. Och då tycker jag att de... Här är en, två, tre, fyra par byxor. Och två kjolar. Ja. Nu ska jag fylla på lite mer. Så, men det viktigaste av allt är väl att man har en och samma färgton, tänker jag lite grann. Man kan matcha det hela ganska mycket. Så det ska jag nog kunna lyckas med, tror jag. Ja, det var det. Och sen har vi ju då i våra kuddfodral. Så har vi... Vad är här? Vi får se. Kanske jag har visat förut det här. Här ligger det en dunjacka. Då Robert har en dunjacka och jag vet att jag har en ullkofta här i. Det har jag. Där ligger den. En lång ullkofta. Man blir kallt och man vill sitta ute. Så vi fyller de här kuddarna här med lite jackor och lite mjuka grejer. Det är fiffigt, tycker jag. Mm. Det ska väl gå bra. Så sen tänkte vi berätta lite för er hur vi får ihop allt det här. Två husbilar, vad vi jobbar med,
Ja, lite det här om som vi har fått frågor om. Hur vi får allting att gå runt. Lite ekonomi kanske, även om vi inte går in så jättemycket på ekonomi. Tror jag inte, men vi ska berätta hur vi har startat och hur vi har lyckats komma fram till dit vi är nu. Med att ha egen tid och bestämma över sin egen tid och kunna resa så mycket som vi gör. Så det ska vi ta i också. Så det kommer i längre fram här i filmen. Jag blev faktiskt riktigt nöjd med det här låset nu. Det blev grymt bra. Och det är rostskyddsmålat plåten med riktig färg. Det har jag gjort på de andra nu också. Limmat, skruvat. Och här kommer vi olja låset. Det har vi fått till oss som ett tips. Men det gör att vi kommer känna oss mycket tryggare när vi lämnar bilen. Vill de in så kommer de in. Och det spelar ingen roll om du köper ett larm eller om du har massa grejer. Det finns ett fönster och det är bara att krypa in. Men det gäller kanske att parkera och tänka var man ställer sig. Är det tjuvar och vill de in så kommer de in. Men man kan göra det lite jobbigare för dem. Det får ta lite längre tid. Ja, nu ska jag hjälpa Jeanette lite på insidan. Vi ska fästa våra nya överdragsklädsel. Våra nya överdragsklädsel. Det är lite krokar och grejer. Men jag är faktiskt jättenöjd med dem. De var mycket skönare att sitta i. För den här skajen. Nu när vi var iväg i höstas. Då kände man ju när man svettades lite på ryggen. Nej, det var inte skönt. Nej. Så det här kommer bli klockrent med några nya överdragsklädsel. Ja, städa upp och fixa och gå in och hjälpa chefen. De vill att man ska skruva upp den här. Sen var det snör att dra åt också. Oj. Ja, men det var ju just det att de vill att man ska... Man kan nämligen få den här under. Om man tittar här, Jeanette. Mm. Så visar den, den står ju på tyska. Där har du tre... Jag har röstat och sagt att den var enkel. Och allting är enkelt när man kan det. Ja, men vi är lite trötta nu. Jag har gjort mycket grejer idag. Har vi gjort. Men jag förklarar i alla fall att de här tycker de är liksom bra värderade, de här som jag kallade flyers. Vad kallar du såna? Ja, det är lite så här. Ja, men jag tyckte de var jättesköna. Ja, och så stöden här var ju supersköna också. Så helt perfekt, de här. Nej, men Robin, vi gör det när vi känner oss lite piggare idag. För jag kommer inte in med mina jävla korvhänder. Nej, men jag kan göra det. Hej! Det är varmt och gott, jag behöver inte ha mössa på mig. Nej. Vi hade några skåp till vi skulle visa lite för sådana som var nyfikna på vad vi har i skåp under kylen. Ja, för det som vi gillar, vi har ju kylen högt upp här. Mm. Det var ju en del av grejerna därför vi köpte den här bilen så att vi slipper att böja oss så mycket. Mm. Men här under så är det ett jättestort skåp som är som en garderob egentligen. Den är till för att hänga lite galgar och sånt. Men vi har... Jag ser om den kom med där. Ja, det är, det är ett garderobskåp egentligen. Ja, men vi har faktiskt köpt en liten... vad ska man säga? Det var väl någon... Plåt. Så, någon slags skrivbordshörs. Ja. Någonting från Ikea. Oj, så. Som vi har valt att ha som ett litet skafferi. Ja. Så vi... Omnian är ovanför. Där uppe ligger den. Och här vid sidan kommer vi ha vår kaffekokare och lite sånt. Men nu har Robert... Jag har öppnat luckan där så att jag kommer åt tömningen av vattnet. För den är under där. Mm. Men då kan vi bara öppna vår lilla egengjorda förankring. För den där, de sitter inte fast de här lådorna. Men här har vi lite skafferi.
Vad är detta, Jeanette? Ja, det är disney. Glid. Ja. Ja, men vi har lite pasta och lite kaffe. Lite olika grejer. Och godis, Robban. En liten termos hade vi där med. Mm. Ja, men den, ja. Det är guld värt. Så det är ett bra komplement. Ja. Och så kommer vi få plats med vatten och kaffebryggare och lite sånt. Ja, toppen. Och sen här uppe, ovanför kylskåpet då. Ja. Jeanette, ja, du kan stänga. Ja, men kan du hjälpa mig att stänga den igen? Jag kan. Så, tack. Här har vi hängt diskmattan också. Eller vad heter den? Nej, det är en diskar och så vi torkar. Så torkar den där. Så. Puff. Stäng. Och här uppe, var du här? Här uppe då är ju ett fack. Ett litet förråd. Ovanför kylen. Ja. Vad har vi här då? Jo, här har jag så mycket som skärbrädor. Brickor. Det var något till Omnian. Ja. Vad var det till? Det var de här för aluminiumformarna. De är slut. De kan vi slänga. En liten sån här duk. Det är lite skoj. Vad har vi mer? Såna grejer. Och hushållsrulle. Du får plats ganska mycket där uppe. Tror du säkert att det är någonting mer. Nu ska jag ju upp den här då. Skräp. Det gäller att nå. Här har du en gammal vattenflaska, Jeanette. Ja, den kan vi slänga. Ja, nej, men och det är så fiffigt för att här gör vi så här. Att här har vi de här härbrädor och sånt. Men här har vi också hushållsrullen då, som ni såg. Och för att inte de ska ramla ut så sätter jag denna så. Som ett stopp. Det ser ut som den här bilen är 3 meter hög. Eller är det bara du som är kort? Är det där du kommer ha pallen till sen då? För, så att du ser riktigt vad som finns där, eller? Ja, eller veta vad man har grejerna, förstår du. Ja. Så är det med det. Ja. Den ska tillbaka också. Men grillgrejer och plastpåsar och sånt. Ja. Men är du nöjd med dagens instruktion? Nu börjar jag bli lite trött, för nu har vi grejat mycket. Ja, det har vi gjort. Men vi ska sätta oss och prata lite också, har vi sagt. Men vi går in i den stora då. Bra jobbat idag, darling. Ja, jädra. Ha? Vilket team vi är, du. Mm. Det är vi alltid. Ja, det är vi. Ja. Men nu är vi ett steg närmare. Mm. Vi har fått gjort en hel del på checklistan idag. Mm. Grymt känns det. Ja, det känns skönt. Men vi sitter ju här för att vi fick ju lite frågor av flera. Jag måste bara säga en grej innan du börjar. Nej, men du kan ju inte avbryta. Jo. Men jag hade ett gott flow här nu. Jag vet inte, men ni som har följt kanalen och kanske till och med var med på liven som vi gjorde i lördags med hubben. Vilket gensvar. Så himla roligt. Ja, helt. Det var helt fantastiskt. Ja, det var jättekul. Det är ju ni som gör kanalen, så ja. Tycker vi då. Så det är så roligt. Verkligen. Och om ni har missat den så kan ni gå in och titta efteråt. Nej, men oj. Det var så mycket frågor och det är därför vi sitter lite här. Mm. Ja, för det vi har ju pratat lite om det. Det var ju frågor och jag kan förstå. Och det handlar ju jättemycket om hur fasen vi får ihop det här med 2 bilar. Och vi jobbar inte fasta tider och vi reser mycket. Och hur går ekonomin ihop och allt möjligt. Och vad jobbar vi med och så. Ja. Så vi tänkte att det vill skönt kanske att snacka lite om det också. Och få förklarat lite hur våran resa började. Med det här att från början så var vi ju fast i jobb båda två. Ja, måndag till fredag, 7-4 hade jag. Och du hade 8-17 eller ibland 18-30. Och... Ja, jobbar ju på bank så där gällde det ju att vara på plats. Och det fanns ju ingenting som hette att jobba på distans. Nej. Och måla på distans, det har jag lyckats med. Nej, inte lyckats med, men... Nej, så våran start var ju lite när vi skaffade husbil och började älska det här livet. Att vara iväg,
uppleva äventyr, nya platser och träffa mycket roligt folk. Och man längtade bara ut till varje helg. Och, och för det första så var det så här att vi har alltid, alltså jag, du och jag är ju, du är ju min bästa kompis. Åh, fast du är min man och du är liksom, du är mitt allt. Vi längtar så mycket till att vara med varandra hela tiden. Så att det har ju varit en genomgående grej också, att vi alltid... Vi trivs i varandras sällskap och vi kompletterar varandra och... Vi har väldigt roligt. Vi har jätteroligt ihop. Även fast jag kan låta lite löjlig ibland, men jag skojar bara mycket. Ja, det gör jag. Jag kan också vara lite barsk. Ja, oh, ja. Nej, men då var det, blev det ju så här att vi ville vara ute, vi ville vara fria och vi började fundera lite på hur ska vi få våran vardag till att få mer fritid och kunna resa mera. Så började våra tankar väldigt mycket. Och jag kände väl lite grann att jag började få en blodad tand för att göra någonting annat också. Man kan kalla det någon slags 50-årskris möjligtvis. Tidig 50-årskris, för att jag kände att jag jobbat på bank i 29-30 år, eller vad det blev. Att jag kände att, nej men det här med, man hade gjort allt, jag hade provat på allt. Jag jobbade som privatrådgivare med privatplacering och träffade mycket kunder, och det älskar jag i och för sig. Men jag var lite sugen på att testa något annat. Så efter ett par, ganska länge, men våg. Sen till slut vågade jag och bestämde mig för att nej, nu räcker det, nu vill jag starta eget. Så det gjorde jag. Ja, du vill äga tiden. Du började i varje fall, men vi öppnade ju bolaget tillsammans för att vi visste ju ändå någonstans i bakhuvudet att vi ska åt ett håll och vi ska tillsammans. Så... Vår plan var att någon gång skulle vi jobba ihop och vi hade mycket funderingar på med vad och hur, och vi älskar att ha projekt, vi älskar att hålla på och inte, ja, renovera på ett sätt, men alltså, ja, vi är inte rädda för det. Nej, och vi hade också tankar på att kanske göra det här även utomlands då, så det var inte bara att man behöver inte kanske vara i Sverige och jobba. Kanske i Spanien hjälpa svenskar och måla om och styla upp och fixa och ja, sådär, och det är ju det vi tycker om. Men nog om det, där är vi ju inte än. Men... Nej, men då öppnade vi bolaget. Jag började jobba med det och fick ett konsultuppdrag att jobba som hyresmäklare. Jättekul. Och det handlade då om att hitta bostäder för personer som kom hit som hade fått ett jobb. Utländska människor som hade experter, professorer, lite, inte de som kanske stod på bandet på Volvo. Det kallas experter, sådana som kommer hit och är här på ett kontrakt på kanske 3 år och så. Och de behövde ha bostäder. Så att det började jag jobba med. Jättekul. Och du jobbade kvar. Ja, jag har ju bara jobbat som målare i 35 år. Och jag har väl känt att jag har haft ett fantastiskt bra jobb och en bra arbetsgivare. Så därför har man ju varit kvar, men jag hade ju inte tänkt att bli målare från början. Så jag har ju väntat hela mitt vuxna liv vad jag ska göra resten av mitt liv. Och dit har vi ju kommit lite. Men, och då när jag började jobba med det här så blev det ju också att då blev jag ju lite så här att då kunde jag jobba på ifrån husbilen. Jag kunde jobba hemma såklart och liksom var jag var då. Då hade jag ju min dator som ett arbetsredskap. Och det gjorde ju också lite grann att jag blev lite sugen på att ja, jag tycker vi kan resa lite mer, men det kunde ju inte du. Så då började vi väl ytterligare fundera lite. Vad kan jag göra? Eller hur kan vi komma dit? Och då blev det väl att jag gjorde lite kalkyler och jag satt lite inom måleriet på kontoret där jag jobbade. Och utvecklade det väl det. Nu var det fall förra resan. Du utbildade dig mer. Och du tog tjänstledigt. Ja, det gjorde jag. Så vi stack iväg. Och det var ju helt fantastiskt underbart. Och den resan gjorde ju att vi blev jättesugna på det här livet. Så det ville vi fortsätta med. Så nu börjar ju då våra tankar att det här är ju någonting som vi vill... Alltså, hur ska vi lösa det då ekonomiskt och allt det där? Och hur ska vi få till det? Och då, i den här vevan hade vi då börjat också vara i vårt sommarhus.
som vi bor i nu. Och när vi var där, då älskade vi vara där. Och ville vi inte åka hem till det andra huset. Ni hör, det här är jättesvårt att förklara. Vi kom i alla fall fram till att varför står vi med två hus? Och när vi och en husbil. Bara, och bara vill vara i husbilen hela tiden. Ja. Så till slut så kände vi att nej, nu vågar vi sälja det stora huset. Vi har ju inga barn hemma heller. Ja, vi har ju vuxna barn och vi har ingen försörjningsplikt längre. Och det gör ju att vi kan leva och bara ta hand om varandra. Och våra barn är utflugna och de sköter sig själva. Och har sina karriärer. Mm. Så vi kände väl att då vågar man ju också liksom släppa det här att ja, men vi, det är ju bara vi ska klara ekonomin för oss själva. Ja, då kände vi att ju mer, vi kan ju kapa en hel del. Ja. Och det, jag menar ett stort hus, jag menar det kostar ju att driva runt och det ska ju också underhållas. Och då passade det jättebra och flytta upp och sälja huset. Så för 2 år sedan är det va? Mm. 2 år sedan sålde vi. Så det är så vi har gjort liksom själva resan till att, som det ser ut nu, att vi har downsizat, vi har kapat våra utgifter så pass mycket att det gör att vi kan leva på en inkomst. Och sen nu då så blev det ju då att vinsten, vi gjorde ju en vinst på huset, på villan. De pengarna är placerade och pengarna får vi avkastning på, vilket gör att vi bor gratis för våra stuga som vi bor i nu. Att det är också en sak att ekonomin har ju blivit bättre för oss. Eftersom vi inte nästan har några utgifter. Förutom bilarna då. De kostar ju. Jo, men då hade vi ju möjligheten i och med att vi bor ju gratis. Ja. Då valde vi att testa det här. Vi har ju inte bestämt oss än. Och vi har ju valt att vi ska ha 2024 som ett testår. Mm. Men vi ska åka med plåtisen och vi är jättespända. Och det ska bli så roligt. Men sen en annan grej också. Vi har ju nu det här bolaget då som vi startar, som vi börjar prata om. Det är ju det att vi jobbar på att utveckla det. För vi tycker det här är jättekul med. Vi vill ju jobba och äga våran tid. Och liksom göra kul saker på våran liksom tid när vi jobbar. Mm. Så varumärket Glamping Explorer kommer vi att jobba med. Och utveckla. Och det kommer vi. Försöka etablera så gott det går. Ja, ni hör ju vilket liv vi har. Ja. Ja, hon har mycket tankar, min fru. Men jag tror också någonting som jag vill vidhålla där är att en långsiktig planering framåt, att man har en buffert, i alla fall någonting som jag känner är viktigt. Ja, men att det man tänker på överens. Man tänker på framtiden. Hur ska det se ut? Men det är ju inte värre än att skiter detta sig, att det funkar inte, vi kommer inte vidare, bla bla. Nej, men då får jag väl, då kör jag igång och börjar måla och ta anställning någonstans. Det ser jag inte som, jag sitter ju inte på höga hästar, så jag är inte rädd för att jobba. Nej, men vi tycker ju det är roligt, ja. Så att, det är ju därför jag menar att vi vet ju inte vad vårt företag tar vägen framåt, men det är ju det som är så himla kul. Det är spännande, det är lite läskigt. Men jag vet inte om ni har fått svar på de frågorna eller undran, eller jag vet inte hur man ska säga det. Nej. Var det några andra frågor vi fick här, ska jag säga. Du bläddrar precis som det var ju. Ja. Men vi förstår faktiskt att det är folk som undrar och hur vi får ihop det hela. Och hur fan får vi ihop det då? Ingen aning, eller på sig. Okej, här har vi suttit en halvtimme och pratat hur vi får ihop det och sen hur fan får vi ihop det? Thumbnail. Ja. Men nu börjar det bli lite kvällning. Vi har ju höll på och grejat med bilen idag, så att vi tänker att nu tar vi kväll och avslutar den här filmen för denna vecka. Och nästa vecka så kommer någonting nytt. Och vi har inte många veckor kvar nu, så att det är spännande grejer på gång. Vi har mycket att göra innan vi ska åka. Ja, så nu går det tiden ihop så att man blir... Ja. Ja, men då tackar vi för denna veckan då. Ja, det gör vi. Så kul att ni var med ända hit. Ja, verkligen. Och glöm inte att
tumme upp. Prenumerera gärna. Och kommentera. Härligt. Men då syns vi. Det gör vi. Ha det bra. Hej då.